nu ska vi lämna över till riksdagen där vi inväntar Stefan Löfvens presskonferens. Ja, nu kommer statsminister eller avgående statsminister Stefan Löfven gående. Han ska hålla pressträff här. Han kommer inte ge några enskilda intervjuer, utan det är det han säger på podiet nu som gäller. Klipper över till den kameran. Kammaren så är jag formellt entledigad som statsminister. Jag och övriga statsråd kommer ändå att fungera som övergångsregering tills dess att en ny regering har tillträtt. Nu går regeringsförhandlingarna in i en ny fas under ledning av talmannen som sig bör. Och för mig så innebär det att vi måste nå en regering som har riksdagens förtroende, som kan få igenom sin budget och sin centrala politik. Om det är någon som tvekar så kan jag slå fast det här direkt. Jag står till talmannens förfogande. Socialdemokraterna har fått flest mandat i riksdagen och vi har stöd av det största regeringsunderlaget. Och dagens omröstning förändrar inte den mandatfördelning som väljarna röstat fram. Min vilja är att fortsätta tjäna vårt land som statsminister. Jag vill leda en regering som har ett bredare stöd i Sveriges riksdag och som gör att vi kan lämna blockpolitikens låsning och ta landet framåt. Nu riktas ljuset mot de borgerliga partiernas stora löfte till svenska folket om att aldrig regera med stöd av Sverigedemokraterna. Vi ska också komma ihåg att det finns mycket goda anledningar till att så många väljare har krävt just det löftet. Sverigedemokraterna grundades av bland annat nazister, medlemmar i den svenska vitmaktrörelsen. Gång på gång avslöjas deras fortsatta kopplingar till rasistiska och nazistiska organisationer. Och också under den här valrörelsen så har man gjort grova utfall mot minoriteter, mot medier och mot meningsmotståndare. Och därför så finns det många runt om i vårt land som känner sig väldigt oroade av att Sverigedemokraterna skulle få makt över Sveriges regering. Men väljer de borgerliga partierna att försöka regera som minsta block, då gör de sig totalt beroende av just Sverigedemokraterna. De kommer att behöva Sverigedemokraternas aktiva stöd i alla omröstningar där Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet har gemensam hållning. Och jag ser det som helt osannolikt att Sverigedemokraterna skulle inneha den här maktpositionen i 4 år utan att kräva någonting tillbaks i form av förhandlingar, inflytande, regeringsposter. Alla vet också att Socialdemokraterna kommer aldrig att bli ett stödparti till en alliansregering. Och det är ett väldigt enkelt skäl. Det skulle nämligen etablera en odemokratisk och ologisk praxis som innebär att det borgerliga blocket ska regera oavsett om de är större eller mindre. Det skulle alltså inte bryta blockpolitiken utan bara göra den ännu mer absurd. Så om inte samtliga borgerliga partier är beredda att svika sitt löfte om att aldrig ge Sverigedemokraterna makt över regeringen, så är en så kallad alliansregering med den här mandatfördelningen faktiskt overklig. Det svenska folket förtjänar nu ett gemensamt ansvarstagande. Den här cementerade blockpolitiken är ingen naturlag. Genom historien har partier från höger och vänster i svensk politik kunnat gå samman och ta landet genom svåra situationer. Och runt om i vårt land nu så samarbetar partier över blockgränserna för att få till majoriteter och fungerande styren i våra kommuner och våra landsting och regioner. Nu har svenska folket rätt att förvänta sig samma sak på nationell nivå. Och jag kommer att fortsätta arbeta oförtröttligt för att skapa förutsättningar så att jag kan presentera en regering som begraver blockpolitiken och sätter landet först. Vi socialdemokrater kommer alltid, alltid att ta ansvar för Sverige, för Sveriges stabilitet och den demokratiska utvecklingen. Vi har gjort det förr, vi gör det här idag och vi kommer att göra så i framtiden. Tack. Nej. När räknar du med att samtalen inleds? Det vet inte jag. Det måste talmannen helt. Talmannen som styr den processen. Det är bara han som kan svara på har det. Har du någon synpunkt på när det här bör inledas? Nej, det är talmannen som styr processen. Stefan Löfven, vad känner du just nu? Kan du beskriva det?
Nej, jag har precis beskrivit det i min inledning här. Att det är... Förlåt? Din personliga... Jag står här som säger statsminister. Nu är statsministern en övergångsregering. Och jag kommer att arbeta för att vi ska få en lösning. För Sverige måste ha en regering som tar landet framåt. Jag vill bryta blockpolitiken. Det har jag sagt sedan jag tillträdde som partiordförande. Och det är det som är min mål. Men nu styrs processen av talmannen. Är det så enkelt att bryta blockpolitiken och komma överens om stora politiska frågor över blockgränsen som du får att låta, eller slutar det här med extra val? Nej, jag tror att det är väldigt få som vill ha extra val. Jag tror inte väljarna vill ha det. Blir det så, ja, då räds jag inte ett extra val heller. Men vi måste anstränga oss rejält för att inte det ska behöva bli extra val. Och det är därför jag säger att blockpolitiken är i det här scenariot är ju det som låser fast. Det blir så stelt. Det är alltså faktiskt 7 partier kan jag tänka mig olika typer av samarbete med. Det ger oss en mängd olika alternativ. Och du har ju helt rätt, ja, det är inte alltid lätt i sakfrågor. Men så är det med förhandlingar. Vi har en skyldighet att se till direkt att Sverige... ifrån riksdagen då, Stefan Löfven som höll sin presskonferens, lät ganska sammanbiten, tycker jag. Ja, det får man väl ändå säga. Som sagt, vi har ändå bevittnat historia denna förmiddag.